Hej, Isabelle Svärd heter jag. Jag arbetar som agil coach på Fyndik. Jag fick precis veta att mitt typsnitt har fallit bort här, så att designen kommer att vara lite sådär. Men det får jag leva med, helt enkelt. Jag är väldigt ambitiös, driven person. Jag är också väldigt ansvarsfull och omtänksam. Och den här kombinationen har gjort mig till en bra coach. Men också att jag har satt andra före mig själv. Och det ledde mig in i en utmattning för 2 år sedan. Så jag ska dela med mig av de symptom som jag hade på stress. Och hur vi kan använda de agila verktygen och värderingarna för att undvika att bli sjuka av stress. Idag är ungefär 325 000 människor sjukskrivna i Sverige. Av dem så är det 45% som är det av psykiatriska skäl. Det betyder att ungefär av de 200 personer som finns här inne idag så är det 3 personer som kommer att bli sjuk i en psykiatrisk diagnos. Psykiatrisk diagnos kan vara depression, som vi precis hörde lite om. Det kan vara stress och det kan vara annat. Det här är på väg att bli en av våra nya folksjukdomar och ökar väldigt mycket i Sverige. Så varför behöver vi stress då? Vad är det bra för? Jo, när vi levde på savannen för väldigt länge sedan så behövde vi ofta slåss eller fly för att kunna överleva. Och det kunde vara att vi behövde skaffa mat och jaga eller att vi behövde fly från en fara. Och då har vi något som jag kallar för gasen, det sympatiska nervsystemet som aktiveras när vi behöver göra detta. Och det är då till exempel där vi får utvidgade pupiller, vårt hjärta rusar, vi börjar svettas. Och det här beteendet, vårt beteende blir då också att vi har väldigt snabba tankeprocesser, vi blir lite aggressiva. Och det här är ju bra i den stunden när du behöver fly eller slåss helt enkelt. Problemet blir att när vi inte emellanåt aktiverar bromsen, det parasympatiska nervsystemet som gör att vi slappnar av däremellan. Och där vi blir mer lugna och glada och tålmodiga. Så den här balansen behöver finnas hela tiden. Jag tänkte använda något som heter livshjulet för att illustrera hur jag spenderade min energi. Och min resa startar redan när jag är 12 år. Och vad som finns i det här livshjulet, det kan man helt enkelt välja själv. Det här är ett verktyg för att visualisera vad man spenderar sin energi på. Och jag har valt de här, man kan välja andra. Men det här var ungefär så som jag spenderade min energi när jag var 12 år. Och att jag spenderade så mycket på min familj berodde på att mina föräldrar skilde sig vid den här tidpunkten. Tog väldigt mycket ansvar för mina systrar till exempel. Och hade kanske inte riktigt så mycket utrymme som en tonåring borde haft. När det gäller att utforska olika intressen och så. Jag fick de här stresssymptomen redan när jag var tonåring. Panikångestattacker, magproblem och jag gick upp i vikt. Vi har alla någon sån här stressindikator. Och det är bra att ta reda på vad den är. För mig har det varit magproblem hela mitt liv egentligen ända sedan dess. Vad jag kan komma ihåg, de har jag fått leva med. När jag är 26 år så ser min energi ut ungefär så här. Jag har skaffat mig en egen familj, en egen karriär som ledare och coach. Jag har ett rikt liksom, socialt liv, jag har ett hus och så vidare. Så jag spenderar väldigt mycket av min energi på de delarna och spenderar allt mindre på vila och återhämtning, alltså på bromsen. Jag spenderar inte speciellt mycket på hälsa och träning eller på fritid och intressen. För jag hade egentligen inga. Jag visste inte riktigt vad det var jag tyckte om. Jag börjar få fler symptom. Jag börjar glömma saker. Jag har instabila känslor, nedstämdhet som vi precis hörde lite mer om. Jag är förkyld hela tiden.
När jag är 29 år så ser det ut så här. Då har jag minskat ännu mera på bromsen, på återhämtningen. Jag får de här symptomen och ändå så drar jag inte i bromsen. Jag har huvudvärk, jag får nackspärr och jag slutar till slut att sova. Och det brukar vara det sista. Sömnen brukar vi ändå använda som vår naturliga broms. Men när den slutar fungera, vaknade så där vid 4 på morgonen, hade kanske sovit så där 3-4 timmar då, och sen kunde jag inte somna om igen, helt enkelt. För gasen, den var på hela tiden. Så när jag är 31 år så drabbas jag då av utmattningssyndrom och utmattningsdepression. Och vad händer då då? Jo, men kroppen har ju försökt att sagt till mig i flera år att jag behöver dra i bromsen och gett mig alla de här varningstecknen, alla symptom. Men jag har inte lyssnat. Så vad händer då då? Jo, jag blir sjukskriven. Jag kan inte jobba överhuvudtaget. Jag kan inte hämta och lämna mina barn på förskolan. Jag glömmer till exempel hur jag öppnar bildörren. Min hjärna har helt enkelt stängt av. Jag kan sitta i bilen och jag kommer inte ut för jag har glömt hur man öppnar dörren. Hjärnan har helt enkelt stängt av. Så, nu är jag 33 år idag. Jag är fortfarande sjuk i utmattning. Att jag kan stå här idag är för att jag har lärt mig väldigt mycket under de här 2 åren. Så här ser det ut för mig idag. Jag jobbar halvtid, fortfarande sjukskriven på halvtid. Jag har försökt att jobba mer här emellan. Det gick inte så bra, kan jag säga. Jag är fortfarande överviktig, fortfarande väldigt infektionskänslig. Jag har blivit väldigt snabbt hjärntrött. Det var jättejobbigt för mig här nu på morgonen när det var musik och sorl. Jag var tvungen att gå bort här borta för att kunna lugna mig själv inför den här presentationen. Men jag har också hittat saker som får mig att dra i bromsen. Som är yoga, meditation. Jag gillar att vandra upp i fjällen och skaffat mig en stuga där uppe för återhämtning. Så jag lär mig. Så, vad kan vi göra då för att undvika att bli sjuka i stress? Hur kan vi använda de agila värderingarna? Tid är lika med energi. Ja, det trodde jag förut. Att spenderar jag 8 timmar på jobbet, då är det 8 timmar på jobbet. Men problemet är ju att om jag fortfarande spenderar massor av energi på mitt arbete när jag går därifrån, eller innan jag ska sova, eller när jag sover, eller när jag vaknar, då är jag ju inte 8 timmar på jobbet. Då spenderar jag mycket, mycket mer energi. Så tid är inte samma sak som energi. Så då kan vi visualisera vad går energin till. Och då kan man använda till exempel livshjulet, kammantavlor, andra saker. Sådana verktyg som finns inom det agila. Multitasking, det trodde jag var en bra egenskap. Det stod så där på CV:t, många bollar i luften. Så. Men det vet ju vi som jobbar med agilt att om vi prioriterar helt enkelt och gör en sak i taget så blir vi mycket mer effektiva. Och vi får ut mycket mer av det helt enkelt. Plikt och vad andra tycker. Ja, det är ju något som jag har brytt mig väldigt mycket om. Och det som blir viktigt är att man faktiskt lyssnar på sin egen kropp. Vad säger den för någonting? Tycker jag om det här? Tycker jag inte om det? Och vad vill jag för någonting? Vad tycker jag om? Kommunicera. Retrospektiv är för team. Ja. Det vet ju jag och det har jag vetat ganska länge. Men det som är bra är att också reflektera för din egen skull. Vad är viktigt för mig? Vad har hänt idag? Vad tyckte jag var bra eller mindre bra? Ensam är stark. Hur många här inne tycker om att hjälpa en annan människa? Precis. Så det här är ganska dumt egentligen. För vi tycker alla om att hjälpa varandra. Och be om hjälp, säg nej och säg medvetet ja. Leva upp till förväntningar. Man måste inte följa planen. Hur vill du spendera din energi framöver?